Johan Larsson, det är dags för toppmöte mot AIK här hemma på Borås Arena. Hur laddar man bäst inför en sån match? Nej, man försöker väl se det som en vanlig match. Även fast det kanske är lite mer inramning än vad det var i onsdags mot Gävle. Och det står lite mer på spel i tabellen om man säger sådär. Men nej, det ska bli jäkligt roligt. Så det, vi är laddade. AIK är till skillnad mot Gävle då ett lag som tycker om att anfalla mycket, som gillar att ha mycket boll, precis som Elfsborg. Vad tror du om en matchbild på söndag? Nej, men det är väl klart att det är ju två lag som vill föra matcherna och få styra spelet hela tiden. Så det är klart att det gäller att sätta tonen tidigt i matchen och ta tag i matchbilden. Så det kommer nog vara två lag som är väldigt gedigna av att göra det. Så vi ska se till att vara först på det. För din egen del då, är du i toppform? Nej, det är jag inte. Det har varit lite svajigt, precis som för laget. Börjar väl så sakteliga gå framåt och uppåt igen om man säger så. Men nej, ingen toppform är det väl inte. Är det mycket matcher mot Rio Ave som spökar fortfarande för oss? Inte för mig i alla fall. Man får lära sig att gå vidare och släppa sådana matcher. Det, även om det var jäkligt tufft så är det länge sedan nu och det är ingenting som vi kan göra någonting åt längre. Men det är väl klart att det gav en liten törn på självförtroendet och laget föll väl in i det. Så vi ska hämta oss nu. Vi har ändå tagit 4 poäng på 2 matcher då. Ja, vi förlorar mot Mjällby men det glömmer vi bort. Men IFK 1 poäng och sen nu 3 poäng mot Gävle då. Vad innebär det ändå att vi tar så pass mycket poäng då fast vi kanske inte är i hög form? Nej, men det är ju en styrka i sig. En trygghet såklart, framförallt rent försvarsmässigt att vi inte släpper in så mycket mål. Nu gör vi ju knappt några mål heller, men det är alltid grunden. Försvarsspelet är alltid grunden till ett bra anfallsspel och så länge vi sätter grunderna så har vi alltid en chans att sätta de här, vad ska man säga, finsnickeriet också framåt sett, och det är jag helt övertygad om att det kommer lossna när som helst. Men du själv gör mycket mål. Du är vår mest målgörare just nu tror jag. Som ytterback. Mm. Vad säger det då? Ja, det säger väl en del om forwards, va? Nej, jag spelar ju väldigt mycket också och kommer fram rätt mycket på kanten, så jag ska väl göra en del poäng under säsongerna. Sen så har det blivit lite mål också. Man kanske räknar med några fler assist och kanske inte lika många mål som det har blivit, men ja, det är väl ganska trevligt att få göra mål. Det senaste nu då mot Gävle, när man såg det så kändes det ju rätt kyligt av Arbet Senelius som gjorde sin allsvenska startdebut att hålla i bollen så pass länge som han gjorde då. Ja, Arbet är duktig. Han har slitit länge och väl för den här startplatsen och är verkligen värde. Så det är en spelare som vi kommer få se mycket bra utav och det är skönt att spela bakom en sån spelare. Till sist nu då, vad krävs av Elfsborg på söndag för 3 poäng? Nej, framförallt så gäller väl att vi fortsätter spela så som vi gör defensivt, jobba stenhårt och sätta grunderna. Sen så får vi ta lite mer löpningar offensivt och sätta mer fart på bollen, och så ska det vara 11 vinnare ute på planen och inga rädda spelare.